ett riktigt fint klassmål utav Laurie Bell efter ett inlägg av Josef Ibrahim. Och den resulterar i mål då. Nickboll för Sollentuna. Bra slag i hörna. Bra gjort utav David Seger som lyckas överlista hemma försvaret. Här har vi matchen. 3-1 till Sollentuna. Målskytt ännu en gång. Nummer 7, David Seger.